Berätta, vad är det du ser fram emot mest här under helgen? Det är ju självklart de frågorna som vi från Ungsvenskarnas sida driver. Där pratar vi framförallt till exempel skoluniform debatterades igår och där fick vi vår vilja igenom så att vi nu inte kommer driva frågan om att det ska vara ett tvång att införa skoluniform i svenska skolor. Vi har också en fråga imorgon som väckt mycket debatt som handlar om samkönade adoptioner, men även civilkuragelagstiftning fick vi igenom igår och ett par andra frågor debatteras både idag och imorgon. Ja, om vi stannar kvar lite grann vid frågan om samkönade adoptioner. Det är ju en fråga som ni Ungsvenskarna har ställt er positiva till. Och även partiledare Jimmy Åkesson ställer sig på er linje. Vad tänker du kring debatten som kommer hållas imorgon i frågan? Jag tror framförallt att den kommer bygga på ganska många missförstånd, ofta aktivt valda sådana. Man hävdar ju då att det här skulle vara något revolutionerande, att det vore att frångå våra konservativa värderingar, att det vore dramatiskt negativt för svenska kärnfamiljer. Men så är det ju självklart inte. Partiet i nuläget är ju för samkönade adoptioner till närstående. Det utgör 99,5% av de samkönade adoptioner som skett i Sverige sedan lagändringen 2003. Så det är egentligen en ganska icke-fråga, men man har valt att blåsa upp den här och jag tror att debatten kommer att vara fylld med den typen av valda missförstånd.